jobbar iväg här i V64:s femte avdelning. Mycket snabb ut nummer 2, You and Me Together Rose. Får på utsidan 4, Chuck Campto. Andra utvändigt 5, Celia CCSM. Längre ut 6, Melby Granat som hänger i tredje spår. Just nu i tredje utvändigt nummer 9, Sara Mil. Favoriten i loppet. Längre ner på innerspår. I rygg på ledaren 3, Jukon Bay, följde bakom i tredje invändigt av nummer 1, Diamond is Rough. 2, You and Me Together Rose passerar första 500 på 12,0 där framme. Leder följde av 3, Jukon Bay i rygg, först i andra spår 5, 4, Chuck Campto. Via tredje avancerar fortsatt 6, Melby Granat. Som nu landar först i andra spår, ger då andra utvändigt till 4, Chuck Campto. Längre ner har vi då tredje utvändigt för 5, Celia CCSM, fjärde utvändigt 9, Sara Mil. Upp mot 1000 meters passeringen. Med nummer 2, You and Me Together Rose i ledningen som varvar på 15,1. Ska strax ut på slutrundan med 6, Melby Granat snett utvändigt i rygg på ledaren 3, Jukon Bay, andra utvändigt 4, Chuck Campto, 3 invändigt 1, Diamond is Rough, tredje utvändigt nummer 5, Celia CCSM, där bakom i andra spår 9, Sara Mil, lägger ner i andra spår 8, Tangleface som avslutar fältet, vi har också sist på inne nummer 7, Bacchus Ellie. Attack i tredje spår kommer nu från 5, Celia CCSM som provar där ute i tredje spår samtidigt som vi passerar 1500 meter. Nummer 2, You and Me Together Rose gjorde det på kilometertiden 15,6. Vi har dem in i slutsvängen, det är mindre än 500 meter kvar. Fortsatt via tredje spår, 5, Celia CCSM. Först i andra spår svarar 6, Melby Granat i ledningen. Nummer 2, You and Me Together Rose. Bakifrån provar också 9, Sara Mil som är framme som 4. Galopp då för 5, Celia CCSM. Nummer 2, You and Me Together Rose i ledningen här vid upploppets början. Rejält pressad av utvändiga 6, Melby Granat. Som tar över, här kommer längre ut 9, Sara Mil. Det är 100 meter kvar, mindre än så. Nummer 2, You and Me Together Rose. Här kommer 9, Sara Mil som avgör lätt den sista biten. Björn Goop. Diskvalificerad nummer 4, Chuck Campto. Resultat lopp 8, V64-5, dagens dubbel 1 och V4-ans tredje avdelning. Det var Convinis treåringslopp. Här segrade nummer 9, Sara Mil, Björn Goop. Två blev nummer 6, Melby Granat, Robert Berg. Trea nummer 2, You and Me Together Rose, Johan Untersteiner, ordningsföljd 9-6-2. Segrande Sara Mil är uppfödd av Pimpix SRL Italien som också äger det, Jerry Ordan som tränar och Björn Goop i sulken. Vi hälsar kretsen kring Sara Mil välkomna fram till prisutdelningen i vinnarcirkeln.
Schnee fehlt mir so sehr. Ein paar Stunden bin ich unterwegs. Ich schau mir die Schienen und geh auf die Piste. Hey, und so hab ich ihn. Mat och kaffe på jobbet jobbar de här grabbarna med. Är det Löbers Lila på Lökene? Ja, det måste jag ju säga såklart när det är Värmland. Men det är Löbers Lila, ja det stämmer. Gillar du kaffe? Ja, jag dricker kaffe en hel del. Framförallt för effekten att bli pigg när man är trött på morgonen. Jag är ingen morgonmänniska. Vilken typ av människa hade Sahara Mil varit om hon var en människa? Hon hade njutit utav helgdagarna tror jag. Hon var lite flegmatisk och tog lite lugnt än så länge och stressade inte upp sig på jobbet. Vad känner man då när man kör en sån här? Vad finns det inom henne? Ja, men det känns, det finns ett bra driv. Hon springer fort på lätta steg så att det går lätt för henne att springa fort. Och det känner man. EM-loppen har avgjorts. Kliade lite i fingrarna när du såg grabbarna stångas den i det? Ja, lite grann faktiskt. Hur kommer det sig? Ja, men jag har kört så jättemånga utav dem där. Och jag kan tycka med dubbla känslor lite grann att inte få vara med där. Men att det är kul. Det är ett kul gäng med killar varje gång som är med där. Jag känner allihopa sedan tidigare och de är roliga att möta. Det är roligt att möta dem i lopp också. För det är lite skoj och skratt och allvar också för den delen också. Men det på något sätt så tycker jag att det är lite synd att det inte är med. Stort grattis. Tack. Björn Goop, Jerry Redan, Sahara Mil. Samtidigt som segerdefinieringen pågår för Sahara Mil och Björn Goop så välkomnar vi kuskarna som har varit så duktiga i kusk-EM. De har kört 10 stycken lopp. Segerna som med mycket liten marginal till Frank Nivard för Rick Ebbinge och Erik Höjtomt. Ja, men vi skiter om. Ska rida.